Vi ska fortsätta utvecklas och ha en bra sammanhållning i gruppen och har vi det då kommer vi komma bättre än förra året, vilket är målet för i år. Framförallt handlar det om att ta vara på de tillfällen då vi kan klättra i tabellen och ges möjlighet att göra det. Vi fick de möjligheterna förra året men lyckades inte utnyttja det, så att det gäller att vi gör det nu.